Hej och välkomna till Gastronomernas samtalsserie Nyfiken på. Nu är jag väldigt nyfiken på Sara och hungerprojektet. Alltså jag vet väldigt lite och jag vill veta mer. För det här tycker jag låter spännande i en värld som behöver godhet. Berätta, vad gör ni? Ja, det vi gör är egentligen att vårt fokus ligger på hunger. Inom till exempel media och diskussioner så pratar man ofta om svält. Men det är majoriteten av människor som lever i de drabbade områdena, de lever i en kronisk hunger. Så det vi vill är att stärka människor, så vi jobbar i 12 stycken programländer i Asien, Latinamerika och Afrika. Och då jobbar vi mycket med att människor ska bli självförsörjande. Och det gör vi bland annat med att vi delar ut mikrofinanslån. Vi har fokus på kvinnor. Majoriteten av fattiga är kvinnor, 60% ungefär. Och mycket utbildning inom jordbruk, effektivisera. Vi startar också epicenter. Och det kan vara skolor, sjukhus. Och då har vi 8-årsplan. Så då är alltid planen att vi ska dra oss undan så att de som vilar upp. Och sen så ska de kunna ta över. Så det är mycket att vi jobbar med lokalt. Men när du säger det här att det finns en kronisk hunger. Ja. Så säger du också att vi skapar olika system och olika. Men då finns det, alltså det finns en lösning där på plats då. Absolut. Alltså hunger är någonting som det går att avskaffa hunger. Och det måste man vara medveten om. Det handlar om hur man gör det. Och ja, men traditionellt så kanske att man samlar in pengar och delar ut pengar. Men mycket handlar som sagt att människor ska bli självförsörjande. Och vi jobbar också på lokal nivå mycket med makthavare. Så vi försöker få in till exempel kvinnor i politiken. Vi försöker påverka på plats. För det handlar mycket om lagar och att ändra strukturer. För att arbetet ska vara långsiktigt. Vilka länder jobbar ni? Det är 12 stycken programländer. Så, var ska Afrika, Latinamerika och Asien. Okej. Okay. Ja. Så det är hjälp till självhjälp på något sätt? Absolut, ja. Självförsörjande. Så vi tycker också att det handlar mycket om människosyn. Vad man har för människosyn. Vi ser de som är väldigt kapabla. Och det handlar bara om att få rätt verktyg. De har resurser, men de har kanske traditioner. Men ni jobbar med kvinnor också. Ja. Det är ju många länder där kvinnorna som producerar maten också, är det inte så? Ja, precis. Och sen är det också att så länge kvinnor inte är jämställda så kommer vi aldrig komma till roten med den här problematiken. Så vi vill stärka kvinnor. Det gör vi både genom att utbilda kvinnorna om sina rättigheter, men också igen makthavare, att ge kvinnor en plats inom politiken. Också att kvinnor ska kunna utbilda sig, kunna arbeta. Ja, och sen också med mikrofinanslån går främst till kvinnor, för att många kvinnor kan finansiera, alltså hushålla med pengarna till sin familj på ett annat sätt, har man sett. De är mer ansvarsfulla. Kanske? Du har dina ord, menar. Ja, jag tar dem. men jag funderar också på det här med, vi talar väldigt mycket när det gäller maten. Så vi talar om vårt ansvar. Vi talar ju om liksom att vi måste producera mycket mat för att det är många delar av världen som svälter. Du talar om att de sitter själv på sin lösning på något sätt. Om vi bara ger dem verktygen, de kan producera sin mat. Ja. Men du ser på det här, har du en känsla för hur det är? Alltså jag tänker väl att det inte är antingen eller. Utan jag tänker att det bästa är väl en kombination av båda. Men det är ju många av dem. Länderna som vi verkar i, de har ju naturtillgångar, de har resurser och de har ett jordbruk. Men det handlar som sagt om att de ska få verktyg och så lära sig hur man effektivt kan, om man skörda och ja, hushålla med det som finns. Mm. Men jag tycker inte att det ena utesluter det andra, utan jag tycker att vi har vårt ansvar också. Mm. Så. Men vad kan vi, om du nu... Nu träffar en gubbe som är här nu då. Vad vill du säga till mig? Vad kan jag göra för att hjälpa till för att minska svinnet? Alltså jag tänker mycket... Alltså, du tänker som privatperson, eller tänker du... Ja, som privatperson. Alltså, det är väl till exempel hemma hos mig så är det mycket... Mina föräldrar har varit jättemåna med att vi inte slösar på mat. Att vi slänger aldrig mat, utan... När jag var yngre så kunde jag gärna vilja slänga när jag var mätt. Men mina föräldrar sa alltid nej. Och då slänger man ihop en omelett dagen efter. Eller man, alltså att vara medveten i sina val. Också när man handlar, att göra aktiva val där. Så jag tror man kan göra mycket på individnivå. Och sen föra det vidare till de runt sig. Absolut. Jag pratade med några diplomater och de sa att vi är väldigt framgångsrika i Norden. Ja. Alltså, vi har ju en demokrati, vi har mycket välfärd. Och därmed har vi också, det var
någon av presidenterna i Afrika sa, men ni är framgångsrika, men med det har ni också ett ansvar. Mm. Ni är förebilder och nu vill vi ta det ansvaret. Mm. Vi vill hjälpa till och då kan vi ju Och då kan vi engagera oss i hungerprojektet på något sätt? Eller hur kan vi göra? Absolut. Hungerprojektet har ju månadsgivare. Mm. Så man kan absolut bli månadsgivare. Privatpersoner kan bidra på så sätt. Också genom att sprida information om oss. Mm. Läsa på om oss. Jag till exempel praktiserar här. Mm. Tidigare visste inte jag så mycket om hungerprojektet. Mm. Så det är jätteviktigt att sprida ordet. Mm. Men precis, vi tar emot finansiellt stöd också. Absolut. Vad vi kan göra, du säger att vi ska själva tillägga någon respekt för maten och förstå. Men du säger något som jag tycker är spännande också, att det finns ju ett hopp, det finns en lösning. Ja. Och vi kan hjälpa till att försöka främja den lösningen. Ja. Och då, det är ju en lösning för oss alla. Ja, men jag tycker det är jätteviktigt att vi alla har ett ansvar tillsammans. Man behöver inte se så mycket vi och dem. Och jag tror det är det som är mycket av problematiken. Att man ser sig som någonting annat. Mm. Istället för att förstå att liksom, we're in this together. Och vi kan lösa det tillsammans. Så, ja. Tack Sara, vad spännande att få prata med dig. Och jag lyckas till med projektet. Tack så mycket. Nu ser vi till att få bort svälten i världen, eller hur? Yes. Bra.